Hello, I'm from the police. Hey, I'm a YouTuber. From where? Yeah, from Sweden. Eller pratar svenska? Ja. Ah, okej, okay, du gör det. Ja, mina fans är mest från andra länder. Okej, okay, nice. Jag gör olika videos här i Stockholm. Ja. Är det vlogs? Ja, exakt. Street walking och så går jag runt bara. Jag vet inte om du vill vara med där. Okay, är det där? Okay, folk kommer att digga det. Nice. Well, who are you? You're a Stockholm guy? Yeah. Yeah. Kind of. You are swimming here? Yeah. Okay. Jumping, yeah. So here at Långholmen you can find all kinds of strange things. Let's see if we can record him. Aha, okay. Ja, ja, nice. Det är skönt väder, eller hur? Ja, det var en bra dag. Ja. Ska du hoppa? Nej, jag ska inte göra det. Du vet, jag är lite höjdrädd faktiskt. Ja. Vad sa du? Det där är vidrigt. Ja, det där måste vara riktigt vidrigt. Shit, vi kan snubba. Hur länge har du hållit på med det här då? Alltså så här, flera år eller? Alltså, kommer väl typ bara i sommar. Ja, okej. Okay. Kör några. Ja, några hopp. Ja, okej. Okay. De senaste åren liksom. Ja, okej, okay, ja. Nej, men jag, vad heter det? Frågan är hur lång jag ska göra den här, alltså. Jag kanske ska starta på en ny här, kanske. Jag ska ju hoppa här, precis.